Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi julbaka. Idag ska vi baka knäck, mjuk pepparkaka, lussekatter och truffel med apelsinsmak. Jag tänker att vi börjar med lussekatterna för att det är ganska jäsa. Självklart så kommer jag länka alla recept och allting som jag använder mig av nere i beskrivningen. Så om ni vill ha exakta mått och allt sånt här så kan ni kolla där. Det är liksom inte mina egna recept utan jag följer andra recept som finns. Och om ni vill ha mer detaljerat så kommer jag lämna länkar i beskrivningen. Så det man behöver till lussekatterna är jäst, mjölkfritt margarin, saffran, strösocker, mandeldryck, salt, vetemjöl och russin. Jag ska börja med att smula ner jästet i en sån här spann, skål. Nu ska vi smälta margarinet i en kastrull. Saffranen skulle i här i nu när allt matfettet är smält. Nu ska vi ha i mandelmjölken. Åh nej. Jag satte den här på den varma plattan. Och det var jättebra. Kolla så mysig färg. Nu ska detta få stå och svalna tills det är ungefär 37 grader. Jag gick på toa och råkade sitta där inne lite för länge. Så den här lilla blandningen var typ iskall när jag kom tillbaka. Så behöver jag värma upp den igen. Och så häller vi ner det här på jästen. Jag har i mjölet och jag tar lite i taget och försöker arbeta ihop det. Och jag har ingen maskin så jag får göra detta för hand och då ska man arbeta degen ungefär 10 minuter. Under tiden som degen står och jäser, för den ska jäsa länge, så tänker jag att vi gör knäcket så länge, för det är lätt och går ganska snabbt att göra. Till detta behöver vi strösocker, havregrädde, sirap och finhackad mandel. Jag börjar med att sätta ut knäckformarna på en bricka. Man ska låta smeten koka kraftigt och sen så ska jag visa er hur jag gör kultest. Och till kultestet så behöver man ett glas med kallt vatten. Så jag tar lite så här, en sked, och häller i. Och som ni kan se så bara det löste sig, så då är det inte färdigt. Det ska liksom bli som klumpar. Så du får koka lite mer. Alltså man ska typ kunna, som ni ser här, alltså jag kan typ forma en boll av detta. Det är typ det man vill uppnå. Nu när detta har slutat koka så är det dags för den här lilla mappen. Merry Christmas!
Och nu är det bara till att hälla upp smeten i formarna. Nej. Ja, det gick ju bra. Det kommer att bli mörkare och mörkare i den här videon. Men det är för att det blir senare och senare på dagen. Och ni vet hur det är på vintern. Det är mörkt som en jävla säck. Degen har just färdigt. Här har vi den. Mycket större än innan. Alltså det tråkigaste om man bakar typ såhär lussekatter och typ kanelbullar och sånt här skit, det är ju att de ska jäsa så jävla länge. Vi ska ta upp degen på mjölad arbetsbänk och knåda den. Vi ska forma till bullar och lägga på plåtar med bakplåtspapper. Alltså det blev perfekt till plåtarna. De fick liksom perfekt plats. Så nu ska jag lägga på handduk på dem och så ska de jäsa i 30-45 minuter till. Ännu en gång så jäser degen och vi ska göra någonting annat. Vi ska göra jultryffel med apelsin och i det här receptet så är det liksom inte... Det är inte... vegobaserat om man säger så, utan det ska vara vispgrädde. Så jag vet inte helt, vi får se hur det funkar med växtbaserad grädde. För ibland så går det inte, ibland så går det. Vi får se hur det blir. Man ska börja med att klä en bakform. Och jag vet inte riktigt vad de menar för bakform. Men jag har typ tagit en sån här. Till detta behöver vi vispgrädde, vi behöver 300 gram mörk choklad, apelsin och kakao. Vi ska börja med att koka upp 2 deciliter grädde. Nej. Nu ska smeten hällas ner i formen. Det känns som det har skurit sig lite. Det är rätt så grynigt och inte så fint. Välkommen till mitt väldigt stökiga köksbord. Jag tror att lussekatterna är färdiga nu. De har blivit ganska mycket större. Ugnen ska vara på 225 grader. Alltså det är så svårt att se på den här ugnen vilken grad man har skitet på. Jag penslar mina lussekatter med mjölk och sen så sticker jag ner russin i dem. Merry Christmas! Lussekatterna är färdiga. Nu ska vi göra den sista grejen och det är mjuk pepparkaka. Mjuk pepparkaka är så jävla gott. Och det här receptet jag har hittat är med lingon i också och det är sjukt gott. Jag kommer behöva formen som jag använde till apelsintryfflen för att det behövs en sån här brödform. Så den behöver jag använda, så jag måste vänta lite tills det har stelnat bara. Du behöver vetemjöl, strösocker,
kanel, mald ingefära, mald kryddnejlika, bakpulver, smör, grädde, lingonsylt och ströbröd så vi kan bröda formen. Nu så ska vi blanda alla torra ingredienser i en skål. Ska smälta smöret och jag kommer lägga det i en sån här gammal lingonsyltsburk. Jag brukar baka i såna burkar. Vi ska ha 100 gram smör. Jag smälter det i mikron för jag tycker det är lättast. Smöret här i har smält som ni kanske kan se. Så jag ska hälla i 2 deciliter grädde här i. Jag blandar lite och så ska vi ha lingonsylten. 1,5, vad står det? 1,5 deciliter lingonsylt. Så nu har vi de torra ingredienserna här och sen alla de blöta ingredienserna här. Så tar jag fram formen och så ska vi hälla i smeten där i. Denna ska in i nedre delen av ugnen och vara där inne i 40-50 minuter. Alltså jag blir jättesugen på att smaka den här smeten. Gott. Inte glömma att sätta timer när man har stoppat in den här i ugnen. Nu ska vi se. Vi sätter den på 40 minuter. Så. Start. Min sån här tryffelgrej ser fortfarande lite dålig ut. Den är lite separerad. Och vissa delar är lite flytande fortfarande och vissa är fasta. Så vi väntar lite med den och så ser vi om det har blivit bra eller om det har blivit skit. Nu ska jag plocka ut den mjuka pepparkakan. Jag håller på att göra potatis där också. Nu har denna svalnat så jag tänker att jag ska vända den på denna brickan. Så. Sen här har vi ju tryfflen, så jag tänker att vi försöker fixa den. Den ser lite äcklig ut, för det har, alltså, det har ju inte blandat ihop sig. Man ska skiva, och sen så ska man doppa det i kakao. Jag har blivit helt röd på läppen. Jag drack rödvin. Allting är färdigbakat. Allting är klart. Jag tyckte ändå att allting blev bra till slut. Även fast jag inte trodde att chokladtrufflarna skulle bli bra. Så när kakaon och allting är på så ser de bra ut och de smakar gott. Det var allt för denna julbakningsvideon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det gör mig jätteglad. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa julvlogg. Hejdå!